klart sjunde loppet, V753, första V5. E3-final för Ston som presenteras i samarbete med Agria djurförsäkring och Jesse Box. 12 hästar startar. Och de har nu cirka 100 meter till start. Där släpper bilen i vägfältet, biter sig fast i vingen, gör nummer 2, Chablirib utifrån kommer också, nummer 4, Finland. Chablirib tar hand om ledningen utändigt där, 4, Finland är rygg på ledaren, Florist. Vi har Loaded Maria fram där i tredje, nummer 5, Barbro Kronos. Där har vi också i spåren 6, Bank Buys As. Längre ner i andra spår också, nummer 9, MT Perrett. Där bakom finns 10 Globalizer, framinvändigt 12 Malva Ha, där framme nu upp till halvarvet, nummer 2 Chablirib. Får nu på utsidan Barbro Kronos fram i spåren Bankwise, alltså vi öppnar halvarvet på 12,2. Nummer 2 Chablirib får nu sällskap av nummer 6 Bank Vaisas. I rygg på ledaren finns 1 Florist. Andra paret utvändigt, nummer 5 Barbro Kronos. Där har vi nummer 3 Loaded Maria. I fjärde paret utvändigt hittar vi nummer 9 MT Perrett. Invändigt om den 12 Malva har vi, har där också 4 Finland i det tredje paret invändigt. Längre ner i innerspår 7 Joya Lissa, 8 Dion Smaragd. På väg fram i spåren då nummer 5 Barbro Kronos förbättrar sig, men nu kommer upp till passering 1000 meter. Nummer 2 Chablirib öppnar varvet där. Då stannar klockan på 13,4. Har nu sällskap av nummer 5 Barbro Kronos. När vi nu går ut på slutvarvet så har vi Chablirib, Barbro Kronos, Florist, Bankwise As. Vi har längre ner paret 4 Finland, 3 Loaded Maria. Då vill MT Perrett ut i tredje spår när de stöter tillbaka från 10 Globalizer och Hanimeras. Ut då i tredje nummer 3 Loaded Maria när vi nu går ut på den sista bort i långsidan. Det är ett väl samlat fält som nu har cirka 750 meter hem. Chablirib, Barbro Kronos, fastlåst i bakfickan, Florist. Fram i spåren Loaded Maria. Mellan hästar finns Bankwise As och Malva Ha. Vi har nu strax 500 meter hem. Chablirib, Barbro Kronos, Loaded Maria. Med i draget har vi MT Perrett, Globalizer och Animeras. Mycket väl samlat gäng 400 meter hem. Chablirib, Barbro Kronos, fastlås i bakfickan, Florist. Loaded Maria kämpar i tredje ut i fjärde spår nummer 9 MT Perrett. Femte spår 10 Globalizer in mot upploppet, vitast par en längd till godo med Chablirib, utvändigt Barbro Kronos, Bankwise As kommer långt ut i banan, här kommer också nummer 12 Malva Ha. Vi har Barbro Kronos, här kommer nummer 12 Malva Ha, Barbro Kronos, Malva Ha, det ordnar till den sista biten, Barbro Kronos.